God morgon på er, hoppas allt är jättebra. Hos mig är det måndag här den 19, va? Typ, nej jag ljuger, det är den 16 september idag. Sån koll har jag på datumen. Ja, jag tänkte att jag ska köra en liten vlogg idag och ni får följa med. Som vanligt vet jag inte riktigt vad som händer, så det är bara att se vad som händer under dagen. Jag kan säga att det är inte det bästa vädret. Det började blåsa jättemycket här igår och det blåser sjukt mycket idag också. Men jag har gjort alla vardagliga sysslor på morgon eller morgonsysslorna och med mat och så. Och jag ska stå redan nu med jackan på mig, men för att jag ska iväg och handla lite bara, mjölk och lite så snabbt. Så det är gjort. Och jag har tänkt att jag ska fakturera lite mer. Jag jobbar hemifrån idag lite, så jag har hunnit med lite här redan innan jag drog upp kameran. Och sen så måste jag jobba lite mer också. Och sen är planen att jag ska faktiskt rida checkmate, för han eller hinner inte idag. Jag tänker att han måste gå idag, så att jag får rida honom idag. Liten sväng bara. Och ja, vi får se vad som händer helt enkelt. Jag skulle behöva ta ett jäkla röj i min köksträdgård då, som jag vet inte riktigt om jag gör det i blåsten idag, utan jag har lite grejer bör slänga, så tror jag att jag kör slänger det istället eller gör något annat så jag kan sitta i bilen eller någonting. Jag vet inte. Men strunt samma, nu ska jag köra handla och sen när jag kommer hem igen så syns vi om en sekund. Hej så länge! Jag är hemma nu igen, som ni ser där jag dammsuger. Alltså jag blir så irriterad. Jag kör in och handlar, alltså det är så flängande på landet. Så kommer jag hem och tänker, ah men shit, jag ska dammsuga lite nu och ta lite och röja lite snabbt. Då känner jag att jag har inget sug i dammsugan här nere, jag är en där uppe och en där nere. Inget sug i dammsugan, jag bara, ha, full påse. Och går till mitt skafferi, eller skafferi, ja, städskåpet. Dammsugarpåsarna är slut. Och det går mer nu för jag har en dammsugarpås uppe och en nere ju. Men nej, tänkte jag, men jag går och hämtar dammsugaren som är där uppe då. För den var inte riktigt helt full, tänkte jag. Inget suger den här dammsugaren heller. Tänker, vad är det med den? Öppnar påsen här. Bara så, okej, den är relativt full. Inte jättefarlig. Här är en... Jag har städerska här ibland. Men alltså, jag brukar inte klaga, men nu får jag mig själv klaga. Jag tycker det är slavs och sören. Nu har de dansat upp en slang här, en sladd, som är till Mattias sån här el-sig. Och han har tjatat så länge, var är min sladd, var är min sladd? Jag bara, jag har inte rört din sladd. De har dammsugat upp sladden, den ligger liksom halvt utanför här och i slangen. Ja, nu får jag köra på, hoppas att den är bättre än min dammsugare här nu. För det var inte det bästa suget på någon av dem. Känner jag. Så, nu har jag... Jag har tvättat ett täcke här till checkmate, som jag ska in och hänga här i hyllan. Den som jag gjorde sist. Jag kom på att jag glömde visa hur det blev. Vänta, ska jag bara tända lite här nu. Oh, vad mörkt här. Den här hyllan som jag visade, glömde jag visa hur det blev resultatet med sakerna. Så jag tänkte jag skulle visa nu. Vi har sadeln här framför ju. Men nu har vi fått in lite så vi kan ha tecken rätt fint. Så jag ska lägga in den yttvättade där också. Så, nu har jag lagt det där. Det var faktiskt ett täcke som är jättefint med bling-bling på, som vi har haft till som duschtäcke hemma. Men då blev jag så att Amelie, ska vi inte tvätta det, har det på tävlingen nu när det börjar bli kallare. Så det har vi gjort nu. Eller jag har gjort det. Jag har tvättat det, lagt in det, så ska det vara för att vara med på tävling. Och nu ska jag mocka, fixa stallet tänkte jag. Så det är klart. Alltså jag känner bara så. Jag tänkte jag skulle lägga i ett kilo så ska han få lite lunch här inne. Men det är, man är inte sugen på rida kan jag säga. Men strunt samma, vi får börja med mocka boxen. Alltså det där ni, titta vad jag hittade i gödselstacken.
Men just tack har ju varit lite längre. Det ser jag växer rätt mycket ogräs för att jag har behållit det med vilja lite längre nu innan vi ska tömma eller just stacken ut till hösten. För att jag vill ha bränd gödsel till min köksträdgård och ja, där vid växthuset. Jag har på balja och kommer att fylla ut totalt nu innan vintern. Och sen tömmer vi gödseln. Men ni ska bara se vad jag hittar här. Om ni har följt mig innan så vet jag att jag hittade en tomatplanta utanför den muren där. Vad jag hittade på andra sidan. Som jag står på den här växthuset. Skitgod sån här körsbärstomat. Men kolla här, det måste vara fler som har slängt tomater i typ här, kolla. Jag trodde detta var ogräs, jag skojar inte, det är inte ogräs, det är en helt tomatplanta. Den är inte lite stor, titta här. Kolla här, med tomater. Och så de här ser inte så nice ut just nu, för de ligger här nere, men ja, ändå liksom. Kolla, hur mycket som helst, ännu mer tomater här. Kolla alla tomater, alltså det är helt sjukt. Den mår gott här kan jag säga i gödselstacken. Här kommer hur mycket tomater som helst här. Vi kanske ska odla där också. Massor med tomater, kolla. Där är jättemånga röda under. Alltså vi kanske ska odla i gödselstacken istället, jag skämtar inte. Kolla här. De hade man kunnat plocka innan de blev dåliga om man hade vetat om det. För nu är de inte så trevliga liksom. Men jag får hit och kolla med tomater, helt sjukt. Jag får hit och försöka plocka lite tomater. Vad ser jag här? Titta! Gud! De är tyvärr dåliga. Men ja, det är en man kan ta på den. Shit alltså. Här är en fin liten tomat. Mm. Shit vad söt och god. Okej, jag låter den tomatplattan vara då. Jag älskar när jag har nytvättade näggskor och går direkt ut och mockar med dem. Åh, skitbra Linda. Ser ni han som kikar upp där? Jag har en svans som går och trampar mig på hälarna varje dag. Han är jättegod, han är mammi, men det är jättejobbigt för han. Han går jag dit så går han efter, går jag dit så går han efter. Skitgod, men han trampar mig på fötterna varenda dag. Det är lite väl lärgånget, lilla älskling. Så härligt väder det blev nu. Lite mindre blåset, solen är framme. Jag är på väg ut här nu som ni ser i ribbarna för jag ska plocka upp lite hinder som har blåst ner för det var typ storm i natt. Blommorna har blåst. Och kolla mina dahlior. Jag köpte dahlia knoppar som jag visat innan för första gången. Alltså de här är ju superljuvliga. Jag tänkte jag ska snart gå och plocka in någon. Se om jag får in någon liten bukett här också i köket. Och här är en annan, men den har tyvärr flugit ner här nu, ska jag se. Oh shit, ändå har jag vattnat dem. Det är som att krukan är alldeles för... Den är lite sämre, den kommer inte så bra. Den kommer knoppar, jag tror den ska vara ljus rosa. Men det hjälper inte riktigt att det typ blåser ihjäl sig här. Men jag ska plocka ut detta i alla fall. Shit, med... Världen har regnat och stängt här nu, så det är helt enormt det här. Titta vad många tomater jag plockade i mitt växthus igår. Och paprika, jag har använt en del sallad redan. Det är ju sjukt mycket alltså. Jag tog den här en sån lite. Jag sätter in i kylskåpet nu och delar på det lite.
Jag har precis satt in checkmate. Han ska få äta lite lunch. Och jag har ätit lite där innan. Men alltså det, nu blåser det upp så in i. Alltså det är så tråkigt väder alltså. Så jag står här och tänker att jag funderar på om jag ska ta och släppa checkmate och kontan i skritten en sväng. Jag skulle egentligen ridit, tänkte jag, och linat kontan, men det är så tråkigt väder. Så jag tror jag struntar i det allvarligt talat, alltså det blir så storm här ute. Alltså det var inte det roligaste vädret att gå ut i, så jag känner att nej, jag gör så. Nu ska jag få äta lite lunch och sen så får mig själv, de får mig själv gå in i, de får gå skittmaskinen en stund, och det är rätt så bra träning också, för Brille blir hysteriskt när kontan går och sånt, så han kan väl gå lite skitten. Så får jag ta tag i Lina kontan imorgon. Amelie rider var själv imorgon tisdag. Ja, men jag låter han käka lite lunch. Och sen ska jag fortsätta lite på min, jag har börjat lite på min fakturering där uppe en liten stund där efter jag har ätit. Så jag ska gå in och fortsätta lite på det, för det kommer ta ett tag att få ihop detta. Så jag går in och börjar med det, eller fortsätter med det. Puh, sa jag bara. Alltså typ jag är helt slit alltså. Jag sitter här nu i 2 timmar. Ja, inte riktigt kan, men alltså det är så mycket att skriva. Du vet, ding, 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 ding. Jag har liksom lappar här. Oh. Allt det här blåa, det är skitliten text. Ska jag då leta upp och skriva in och göra en faktura av. Ja, alla tider på det jobbet. Ja, så det är lite så här jättemycket. Jag pratade precis med Mattias. Han är på väg hem. Han skulle hämta hundmaten i Ekeby, för han skulle ändå handla cig och något annat, tror jag. Så att jag slipper hämta det i alla fall. Och så slutar jag, så jag tänkte så här att det kanske slutar blåsa, så jag kan rida ändå. Men nej, alltså, är någon inte ut och rida. Nu kan jag säga att nu är jag så jäkla trött, så nu pallar jag inte ens ut och rida. Jag har gjort 2 stycken. Och eftersom jag slipper hämta hundmat, tänker jag så springa ner och få lite luft. Ta in tvätten, jag har några lakan som hänger där ute, så jag får lite frisk luft här mellan varven. Och sen så ska jag ge mig på hela den här räddan. Men jag tror att jag tar tvätten nu. Och sen typ kanske jag börjar med kvällsmaten. Klockan är så bara 3 här, men jag tänker att jag kan göra köttfärs så redan nu. Jag får se, jag måste bara en paus. Jag har ont i ryggen och sitta här och så. Det är inte den bästa ställningen att sitta här. Men nu ska jag inte klaga. Nu ska jag sitta och klaga. Nu ska jag röra på mig istället. En liten stretching. Ja, nu har jag varit hämtat rullen. Nu ska jag in skrittmaskinen med checkmate redan där inne. Så att nu ska de få gå en hel halvtimme idag faktiskt. Tänkte vi gå ner och se hur det går på mina... Jag såg ju arter här en omgång till. Och de börjar bli lite halvfärdiga här nu, inte riktigt, men... Här är väl några stycken som börjar bli tjockare. Men det börjar ju bli dåligt nu, det är på sluttampen för alltihopa liksom. Och här är jag så besviken för att... Här är det så jäkla perfekt sallad nu, går och plocka sallad, gurka, tomater inne. Då lägger sig Bebe och bara fördärvar purjolöken. Det är en höstpurjolök ju. Och sallad och alltihopa liksom. Så det är bara typ bara rycka upp alltihopa. Och så är hela purjolöken, jag vet inte vad han har gjort. Han har tuggat på den också typ. Hur gott då? Kolla så stora ärtor. Ja. Jag bara hjälpa till, du vet. Ja, du ska stänga soporna ju. Ja, alltså jag vill börja på till honom ifall det är någonting du vill ha hjälp med. Mm. De soporna ligger i hundematspåsen i hallen. Alltihopa. Du bara går ut med den.
pappa. Är det du som är den snygge? Nej, jag är lite trött nu. Jag fick gå länge och jag har inga dojor på mig heller. För jag har varit dum när jag skos. Jag måste ha lugnande nästa gång. Jag har inte varit så schysst, mossen. Nu har jag precis bytat om till mjukiskläder efter vi åt här. Jättetrött här nu. Mattias har lagat mat idag. Skitgott. Skönt att slippa laga mat själv. Och jag har tagit testarna i skitten och gjort allting. Så nu ska jag inte mer natt. Ge natt så är det klockan 8 typ. Och så här ser mitt kontor ut just nu. Jag har typ papper överallt och jag håller på med detta. Så jag ska bli färdig med detta jag hade tänkt. Jag har en liten del kvar. Jag ska bara pausa 2 minuter här typ i soffan. Och sen ska jag köra på med den här faktureringen. Så jag blir färdig med den för att sen har jag 6 typ fakturor som står och väntar på mig imorgon. Som jag också ska fakturera. Så ja, det är bara att köra på. De här långdragna, men de andra är vanliga fakturor. Så den här är segast liksom. Men jag ska fixa det. Nu ska jag bada, det hör inte till vanligheterna, för jag tänkte jag skulle bada och koppla av lite. Gud, vilken host den. Typ gick i halsen. Gud vad skönt att vara duscha, så tvätta håret. Jag är helt slit, det blir lite väl varmt i badet. Jag är inte så glad för att bada faktiskt. Jag tycker mer om att duscha, men nu är jag i alla fall ren. Och nu är det kväll här, klockan är typ 8. Nu hos oss. Så här kommer inte hända mycket mer nu. Nu ska vi typ... Kan kolla på någon... Ja, jag vet inte, film eller serie eller någonting. Och sen blir det sängen liksom. Nya tag imorgon. Men jag blir jätteglad om ni skulle kunna ha gulliga ni som tycker om att följa oss. Tumma upp klippen alltså. För det gynnar oss rätt så mycket. Och om du inte redan prenumererar så gå gärna in och gör det. Och hjälp till att sprida kanalen så mycket ni kan. Så hjälps vi åt. För det har varit roligt om det kan bli lite fler. Nu känner vi har haft kanalen rätt så länge. Jag har inte gjort så mycket liksom, utåt reklam för det. Men jag tänker att det kan vara dags att göra det. Liksom. Ja, men jag hoppas ni tyckte det var roligt att följa med mig på en crazy lazy dag. Nej, men det vet jag inte. Jag vet inte vad som händer från en dag till den andra. Men imorgon så blir det ännu mer work för min del i alla fall. Och jag hoppas att ni har haft det jättebra där ute. Så syns vi i nästa video helt enkelt. Ni får ha det bästa allihopa. Hej då!